En låda vin och två joints, sen känner jag mig lite snorig. Tar en taxi ner till stan för ungefär en hundring. Ger dig allt du behöver, du har vatten i din bur. Och jag lyxar till dig lite med en latte när det är jul. Och jag ser dig ibland när du gråter dagar i led. Och jag undrar varför, men jag låter dig vara i fred. För jag... En clementin är bara en liten apelsin. Citron är detsamma fast med sura saftar i. Det svensk är någon som bor i Sverige, men en utländsk är någon som bor i övriga världen. Welcome, Ozone Battles, Venerius, Skåne, Lund. People, give a little hand, give a little hand. Sticks here, Ozone crew, ni vet hur det är. CNN, Digital Dirt, shoutouts till alla er där hemma. TheOzoneBattles.com, glöm inte den. Så nu ska vi göra the first thing ever med en tag team battle. Så på min vänstra sida har vi ingen mindre än... Say your names. Armin Hyper AIDS. Jag har inget bevis för att ni är bögar, men ni är det antagligen. Guess who's back in the motherfucking house. Lappar i samverkan. Knurra alla mamma. God damn. Och på min höga sida, I'll present them this time, så har vi Tay-Tay och Shazam. Shazam. What up? All right, ni bestämmer. Ni vem vill börja? Gäster. Ni börjar. Nej. Yeah. Shh. Reef är här. Ni borde fatta. Vi borde akta oss för Hyper, för hans flickvän är Crip. Handikappad. Efter detta kommer alla säga att vi vann. Du verkar lida av skrivkramp. Och du från Island! Skitland! Vi trodde ni skulle bli sena, men ni kom hit direkt. Hyper måste vara grym på att rida Islands häst. Och Arman, man skulle kunna säga att du är en på miljonen. Men sist jag kollade så hade inte Island så många personer. Och Arman kör ihop med han. Vilket överraskningsteam, för jag visste inte att Mats Sundin sysslar med rapmusik. Vi har stark teknik inom all musik. Hyper är en riktig bunda, han tog traktorn hit. Ni har dissat oss på nätet, vi mördade först live. Och det finns inga domare här som kan förstöra en skön fight, så ni kan sluta hoppas på att göra en third eye. Och efter du torskar mot sabotage gick du hem och böla på sajten. Så att bete sig som en liten bitch är numera att göra en Hyper. Två störiga småttingar, bögiga kompisar med höga förhoppningar. Men vi dödar två drottningar. Ni slaktas i 2-2, de är killkompisar och kallar det KK. Men gör er grej, grabbar, kör på. Alla vet att Hyper döpte Ozone efter Armans rövhål. Arman och Hyper är en knarkande farbror Frey. Mitt namn är Tay. Mitt namn är Shazam. Sjökaptenen i Simpsons och hans papegoja Arman. Ni har gjort rasistiska låtar, sen säger det endast det skämt. Okej, så kom, vi drar till Rosengård så kan ni dra de där skämten igen. Jag har talfel, men dissa mig för något som är väsentligt. För ingen av oss fyra kan säga är ordentligt. Så rappar i samverkan? De förstör nog en bra låt. Käffat liv? Mina ögon vill ha vård. De viktiga skorna? De ger blödande skavsår. Reefar kör som en nytänk koppling. Kolla hur vi styr upp bånghit, ser att flyt är konstigt. Ni borde sluta rappa båda två och göra sydsvensk poffilm. Och Arman vill ha ett karriärsråd, stryp din kompis! Du nämner min flickvän, då får vi nämna din hossyster Lina. Plus du är så jävla fet att jag gissar på att din jävla blodtyp är sirap. Ja, John tog säkert att vi ska göra narr av hans fett. Men om du tror det, John, då har du fan alldeles rätt. Så uppenbarligen kommer vi att dissa de jävlarna. Och ja! Du kommer att få höra om ditt uppträdande som Eminem i Sikta mot stjärnor. Vad kan ni dissa oss för? Att vår musik är bättre och ballare än er musik?
att vi har en publik som är mer omfattande än er publik, att vi är nyskapande och vår stil är mer unik, eller att vi krossar er i battles trots att ni har mer rutin. I alla fall du. Och han gör sin research. Så det skulle göra dina dissar unika. Så snälla, jag gör vad som helst bara att du nämner min syster Ulrika. Stick, har du ingen freestyle text att skriva? Det känns som vi battlar Ebola och Fronda. Får ni uppenbart efterblivna? Så tyg era pundare, nu ska Reefa bli plundrade. För nu är det krig, mamma knulla igen. Ni är helt chanslösa, så ingen här behöver reflektera mer. Skåne är precis som Stockholm, för ingen här nere respekterar er. Bra, checka, ja. Och vårt crew inte gangstern, vi är fan stygga här nät. Och vårt crew inte verkar, vi är fan snygga här nät. Jag måste säga att det är betryggande att se att jag är byggt som en atlet, medan han är byggt som en manett. Hej, hej! Om inte det så är han fan en strandad val. Du är så fet att du blir anförd av att ta ett andetag. Ja. Vi presenterar Bete, han som har en kropp som är fet och äcklig. Samma kropp som gjorde Melinda Vrede lesbisk. Ja. Färska prinsen bad mig hälsa dig att du är en ful äcklig bög, väger 200 pannor, plus att du ser ut som du är utvecklingsstörd. Ditt ansikte är som en skitande röv, så allting med dig är bak och fram. Plus att du jappar som om du jappade för något barnprogram. Hej! Undvik en beef eller hamna på Swedish Meat. För alla här vet vad som händer med dina polare på ett liv som gris. Så fuck Reefa, ni borde skippa ert skivsläpp innan jag slipar med knivset, snittar ditt sidfläst tills ni ligger i likset. Ja, att battla är någonting som du är enormt kass på. Så du skulle aldrig ha sagt upp det från Dramaten, rollflaskor. Ja, och fuck it, tro mig, dissa inte mina polare. Du vill inte testa ris. I put your son in mina box. Fläskfilé till extrapris. Allt. Sikta mot stjärnorna. Så jävla självklart att det skulle nämnas. Men det var fucking 9 år sedan jag satt i rutan och chillade med Robinson hemma. 9 år sedan jag stod på scen inför 1 miljon tittare, så slutar ni prata om det så jävla mycket man skulle kunna tro ni var avundsjuka. Ni borde softa, för jag och John, vi siktar in som Public Enemies logga. Du heter Hyper, och Arman är du va? Shit, jag som trodde våra rappnamn var fula. Allt ni gör är oseriöst, sjukt värdelöst. Jag mördade 2 i styrka, jag kommer inte förlora mot 1000 i bög. Men ändå står ni här beredda som ni fucking vill något. Men inom kort kommer ert lilla motstånd bara vara minne blott. Jag måste dock erkänna att förbereda detta, det var inte lätt. För hur fan dissar man någon som har gjort en karriär av att dissa sig själv? Du är en sån kille som aldrig får kvinnor, men blir inte ledsen för han samlar på dildos. Det finns ingen plats för er här. Ej, jag kickar rap för det klär mig. När ni dör ikväll förlorar färska prinsen halva sin fanbase. Hyper, du är keff. Ja, man, du kan ta dig igenom detta, men du kan inte matcha. För 3 gånger 2 är lika med 6, och det är en jävla lång tid för någon som inte kan rappa. Så jag tror att deras sista rund kommer vara att han lägger rader och han säger Förbered er på ett jävla krig. Jag medger, jag inte är så fin, men ni är så fula att era speglar går i terapi. Så jag kanske är tjock, men du är inte snygging mannen. Alla dina ex-flickvänner är med i vittnesskyddsprogrammet. Och jag har förstått varför Ozone alltid hålls i Skåne. För utan hemmapubliken skulle dessa 2 rappa och rappa, men aldrig vinna någonting på det. Just det, då har jag aldrig vunnit. Förlåt mig din fucker, du toskar för fan mot killen som chokar och läste innantill från papper. Så om du inte visste du var dålig innan, då får du nu veta. Andra rapparen ikväll vars musik skulle bli bättre med en vuvuzuela. Och Arman känner ångesten inom sig. För när han fejkade sin död, Wallas reaktion. Okej. Och jag hörde i din förra battle att du skaffat flickvän och planera familj. Hey John, då fick vi det bekräftat. Kärleken är blind. Vi kör som biltjuvar. Titta på deras ansikten. De ser ut att vara skitsura. Lika omtyckta i hiphopkretsar som civilsnutar. Ja, just det.